Den här illusionen uppstår för att det är svårare att se ansiktsdragen i en bild av ett upp- och nervänt ansikte än ett rättvänt. Vår hjärna har en så bestämd uppfattning om hur ett ansikte ska se ut så att den lurar oss att tro att ansiktena är normala. Vår bild är en variant av den så kallade Thatcher-illusionen. Den visades första gången 1980 av psykologiprofessorn Peter Thomson. Han använde då ett porträtt av Englands dåvarande premiärminister, Margaret Thatcher. Man tror att fenomenet är miljoner år gammalt, från en tid när vi snabbt var tvungna att känna igen ansikten för att se om det tillhörde en fiende eller vän.